Det där är jag. Och det där är min lilla syster. Ända sedan vi var i Thailand har hon betett sig som en apa. Vi var på sånt där hem för apor. Inte innanför det här repet. Och hon blev typ kär i allihopa. Så blev det vardag igen och allt blev förändrat. Vi har inte råd med en säsong med skitbacken till om det ska vara så här lite snö igen. För en kväll så hände något mycket underligt. Hallå, är det någon där? Aj, aj, aj! Hej, mamma. Varför är ni låst för? Man kan säga vad man vill om mormor, men hon skvallrar tant, det är hon inte. Lovar du att inte berätta för någon då? Såklart. Inte ett ord. Ja, mamma. Det var inte jag som tog hit dem. Titta mig i ögonen och se till bara en apa. Vår apa bar på en stor hemlighet.